Välkomna till föreläsning, Mats. Du får vad heter det? Ratta det här skeppet, säger man så? Nej, det gör man inte. Ja, det kan man ju säga. Du gjorde det ju precis. Men visst, idag så blir det då en föreläsning som är benämnd The Node.js Platform. Och det här får vi väl nästan säga då att det kommer bli gammal skåpsmått på de viktiga delarna. Det vill säga det som här har med eventloopen och allting sånt där att göra. Men vad är Node.js? Det är det egentligen som dagens föreläsning ska behandla. Och egentligen ska vi säga då så är den ju uppdelad i två delar. En som behandlar själva Node.js. Och sen så eftersom det inte finns något system invävt i Node.js så måste vi också prata lite om någonting som heter NPM. Och det har ni ju mött tidigare. Så det är väl inga nyheter där heller, inte beträffande de tre bokstäverna i alla fall. Så då, jag misstänker i alla fall det att vi behöver 2 gånger 45 minuter. Jag planerade så i alla fall. Så får vi se hur snabbt det här går egentligen. Men jag räknar med att göra ett break här innan vi trillar in lite på NPM. Hur som helst. Vi kan väl ta och börja med att vad är egentligen Node.js? Och som vi har sagt tidigare så är det ju här en JavaScript-plattform egentligen då som är baserad då på JavaScript-motorn V8. Alltså precis samma motor, JavaScript-motor som både Chrome och Edge numera använder i alla fall. Och det här är egentligen förutsättningen för att det här ska fungera så smidigt som det gör. För jag menar, kan vi sitta och koda på klienten och skriva JavaScript där? Okej, då kan vi vända oss mot servern för att skriva applikationer där eftersom det är exakt samma JavaScript-motor som vi använder. Så allt det som ni har lärt er beträffande JavaScript på klienten är applicerbart även på servern också via Node.js. Ja, såklart har vi ingen DOM då att förhålla oss till här, men i övrigt så är i princip allt inte riktigt sant. Plus då när vi befinner oss på servern så har vi lite mer saker att leka med i alla fall, som filer och annat. Det som är utmärkande för den här applikationen, eller för Node då, det är liksom att den här körs i en enda single process, alltså en enda process. Det där är ju en sanning med modifikation. Man kan numera faktiskt skapa flera processer och flera trådar till och med i Node också. Men som standard så körs det bara som en enda process. Då är det ju superviktigt det här också då, att i och med att man använder den arkitekturen som man gör i Node.js, att vi inte blockerar vår eventloop som vi ska se komma till lite längre fram här. Den här är en väldigt, väldigt liten kärna. Så jag menar, Node.js, det är inte så himla mycket kod egentligen jämfört med många andra system. Men om vi har en liten kärna, då behövs det ju såklart att man har ett stort community här och runt omkring där som kan bistå då med paket, med moduler som gör saker som väldigt många användare är intresserade av att få gjorda. Och det här kallar man då ett userland. Och det är ju det som vi just har då NPM till då för liksom att organisera och registrera och hantera alla de här paketen som finns. Och jag hittar någon uppgift någonstans att nu så finns det över 1 miljon open source-paket. De flesta sakerna som man är ute efter, då är det värt att snoka igenom NPM, för det är säkert någon som har skrivit något man kan förhoppningsvis ta rakt av eller kanske bli inspirerad av. Och jag menar, JavaScript har ju från början inget modulsystem. Och det som vi jobbade med tidigare och som Node
också har haft stöd för från första början, det är det som kallas då Common JS. Det är alltså när ni springer på i programkod så kanske ni hittar require, till exempel när man tar laddar in moduler då. Och det är den världen som man har levt länge då i Node också. Men ja, rätt så nyligen här nu då så finns det även support för ECMAScript-moduler, som tur är. Så nu när vi kör, det här är nästan första gången som vi kör den här kursen, tror jag, eller med en kurs med det här innehållet med Node, där vi kommer att använda oss av ECMAScript-moduler. För tidigare har vi varit tvungna att använda oss av CommonJS-moduler. Så mycket har blivit mycket lika mellan Node och som vi använder det på servern och hur vi använder JavaScript och moduler på klienten. Och det har blivit ännu mer likt nu när vi kan använda oss av samma modulhanteringssystem dessutom. Och det här kan man väl säga är lite, jag menar, vissa kommer att tycka att oj vad jobbigt det blev nu har vi både serverkod och klientkod och vi använder samma språk och det ser likadant ut i princip. Och det gäller ju verkligen att hålla lite koll på här om man är på klienten eller servern och skriver nu. Till skillnad från när jag lärde mig det här en gång i tiden, då var det mycket POP och annat. Och där syntaxen är helt annorlunda och då skiljer det väldigt mycket mellan klient och server också. Och då är det väldigt naturligt att veta var man är. Men å andra sidan så kan man ju ge sig på att man kommer att skriva fel i båda de olika språken hela tiden. För att man tror, alltså man skriver JavaScript-kod i POP-koden och tvärtom. Så att det är både en curse and a blessing i det här fallet. Mm. Alltså det är många som tycker att det här är en fördel då med just Node, att vi kan då hålla oss till ett enda språk när vi utvecklar våra webbapplikationer, så vi behöver inte skifta mellan olika språk egentligen, och jag menar så att vi har en full stack JavaScript. Och jag tillhör väl en av dem, även om jag kommer just från samma bakgrund beträffande det som Johan, bara att jag kanske inte har grävt ner mig så mycket i POP utan snarare kanske C-sharp för att skapa webbapplikationer som snurrar på en server. Men V8-motorn, i och med att Node bygger på den, så är det ju så mycket annat som det har liksom fått i när vi har diskuterat hur saker och ting fungerar på klienten. Ja. Så allting beträffande hur köer och event loop och allting sånt där som ni har fått i beträffande hur saker och ting fungerar på klienten, så fungerar de även här på servern, i alla fall på ytan. Och det är liksom, så det är ingen ny programmeringsparadigm som vi är ute efter här, som man är tvungen att lära sig, utan vi kan använda oss av fortfarande av samma språk. Det är ju kanonbra att vi kan använda oss av JavaScript när vi skapar applikationer som ska snurra på en server. Men att vi dessutom kan hålla oss till exakt samma programmeringsparadigma. Så sätt att skriva applikationer med att vi reagerar på händelser med vår kod och så vidare. Det är ju en enormt stor fördel. Lite historia då. För jag menar, det här är ju rätt så nytt faktiskt. 2009 dök det här upp och det var Ryan Dahl som skrev ihop det här egentligen som en reaktion på att han var inte alls nöjd med hur saker och ting fungerade beträffande webbservrar, kan vi väl enkelt uttrycka oss då, vid den här tidpunkten då i slutet på 00-talet får jag väl säga där. Så därför så började han liksom att skriva på en egen och utgick då från JavaScript och från V8-motorn också. Och jag menar 2009, det är bara 11 år sedan och det har hänt jättemycket under de här 11 åren. Om man ska sätta det i relation till någonting så kan vi då säga liksom att JavaScript är 25 år gammalt. Sen blir det lite lurigare med definitioner här när saker och ting uppträdde för första gången, men World Wide Web, det anses i alla fall 89, så det är ju drygt 30 år gammalt då. Och internet då, om man nu definierar det när man börjar använda TCP-protokollet och det blev öppet det här, så är internet 37 år gammalt. ARPANET som finns nämnt där också, liksom det var väl föregångaren till internet, och det är väl ett
nätverk egentligen då, som är knutet till den amerikanska militären ursprungligen i alla fall. Så 11 år bara, och ändå så har det vunnit så mycket mark så det fanns väl fog för att skapa det här. När han skrev det här, Ryan Dahl, då bortsåg han ju från många saker som han till exempel fanns implementerat redan egentligen i V8 och liksom hur saker och ting fungerar på klientsidan då. Så, men han skalar bort en del, vissa delar, som till exempel allt som har med säkerhet att göra. Det där har han ju ångrat senare då, så han var väl inte nöjd riktigt med hur Node ser ut, så han började jobba med en helt annan produkt som gör samma sak, Dino. Och den där har funnits sedan 2018 och vi får väl se vad den kommer att ta vägen. Det är väl framförallt TypeScript som det är tänkt att man ska använda sig av då när man jobbar med den typen av applikationer. Men alltså, sedan 2010 sådär, så har vi i alla fall haft någonting som är användbart då, Node-synpunkt. Och redan tidigt där då så fanns det ju såklart behov av en pakethanterare av något slag, eftersom kärnan i Node.js är så pass liten. Så då blev det ett sidoprojekt där som hette NPM. Nu har jag för mig, någon gång har jag läst vad de där bokstäverna står för. Och det sägs att de inte står för någonting. Utan NPM, om ni funderar lite liksom på var tangenterna ligger på tangentbordet, så är det väldigt lätt och snabbt att skriva NPM. Och det är det som är bakgrunden till att den just heter NPM. Den kanske lika gärna kunna heta BO. N eller någonting sånt där. För de ligger också nära varandra och lätta att skriva. Men NPM fick det bli i alla fall. Och om man besöker deras webbplats längst upp till vänster där, så brukar det vara slumpmässigt vad de där tre bokstäverna står för. Och de står för ingenting, sägs det i alla fall. Som så många andra projekt så börjar de som är engagerade i projektet ha lite olika uppfattningar om saker och ting. Så det där ledde till att det delades upp i två projekt. Helt enkelt Node.js-projektet och något som heter io.js-projektet. Och de där så att säga släppte nya versioner och tävlade lite sinsemellan. Men där var vi en ohållbar situation. Och 2015 då så lågs det där ihop till ett enda projekt. Och sen dess då, 2015, så har det ju sprutat på med versioner rätt så duktigt. I dagsläget tror jag vi är framme vid version 15 eller någonting sånt där. Och Ryan Dahl, han har väl inte varit engagerad i det här projektet på många år. Det finns några länkar där i längst ner till höger där, som kanske kan vara intressant att titta på om man nu är intresserad av lite historia, bland annat där han presenterade just Node.js första gången. Och sen så en rätt så uppmärksammad sak också, då var när han pratade om grejerna som han inte var nöjd med i Node.js, och det där gjorde han väldigt stort för att promota Dino också 2018. Men alltså 2009, bara 11 år gammalt, och vi har hunnit rätt så långt faktiskt. Och den har tagit en stor marknadsandel också, som vi har diskuterat i något annat sammanhang här också. Så när vi ska börja lära oss känna det här, så kan man ju fundera lite, liksom, vilka var de viktiga principerna egentligen för när det här skapades egentligen? Vad hade man för några funderingar runt vilka mål var det man vill uppfylla då? Och det som brukar nämnas är de här fyra punkterna. Small core, alltså en liten kärna. Den ska vara begränsad. För ju mer funktionalitet vi stoppar in, desto mer core är det att underhålla. Desto svårare är det att få olika delar av kärnan att samarbeta kanske också. Och det där födde ju också såklart, om vi har en liten kärna, så måste vi också på något sätt ha något system för folk att kunna lägga till sina egna moduler då, till den här kärnan också då. Därav NPM.
modulerna, de ska vara små bara för de ska vara för lätta att förstå. Och de ska vara bra på den saken som de gör. Så man vill inte ha stora, gigantiska moduler som kan väldigt många saker, utan de ska kunna en sak och den ska de kunna väldigt bra också. Small surface area. Man ska inte behöva kunna så himla mycket egentligen och lära sig så mycket. Det hänger ju lite ihop med small core såklart, men det är rätt så litet API som vi har att leka med när vi ska börja jobba i Node.js. Och det är klart och tydligt hur det här ska användas. Och allt det här syftar ju alltså till att det ska inte bli så komplexa applikationer. Och genom att skriva små moduler och kombinera ihop de här då, så kan vi då skapa mycket större applikationer på ett enklare sätt då, istället för att ha flera stora moduler. Och det är de här principerna som är de viktiga runt omkring de här tankegångarna när det här skapades en gång i tiden. Som alltså inte var så länge sedan. Om man går in på deras webbplats, Node.js, så någonstans där så hittar man precis den här meningen som står här. Att det är en asynkron, händelsestyrd eller händelsedriven JavaScript runtime. Och den är gjord för att man ska kunna skapa skalbara nätverksapplikationer. Och den här arkitekturen som man använder sig av här nu då, den kallas Single Threaded Event Loop Model. Och ett exempel där vad det här innebär egentligen ser vi programkoden då som finns här i det här lilla exemplet då. Och det kan vara lite värt att påpeka här nu då att längst upp ser ni att det står en kommentar här nu då, app.mjs. Det ser lite annorlunda ut än vad ni kanske är vana vid, och enda skälet till att jag har valt att namnge den här MJS då, det är ju för att jag ska kunna använda mig av ECMAScript-moduler. Hade jag haft en package JSON, vilket vi alltid har, men inte när jag gjorde det här eller använde mig av det här lilla exemplet, då brydde jag mig inte om att skapa de här. Då kan jag alltså ge min JavaScript-filändelse MJS för att tala om för Node.js att det här är något som använder sig av ECMAScript-moduler. Så vill ni bara skriva en liten kort snutt, inte vill ha någon package JSON i närheten och ni vill använda av ECMAScript-moduler, ge alltså er JavaScript-fil filändelsen MJS och inget annat. Det som vi ser i koden, det som händer helt enkelt att den importerar en modul som heter HTTP som finns i kärnan. Så det är någonting som man kallar då en core module. Därefter så skapas det två stycken konstanter. En för hostname och en för porten, och sen så skapas det en server. Och så som ni ser här nu då så skickar man ju alltså med en funktion här nu då till metoden createServer. Som ett argument, och det är likadant som ni ser ner i listen också. Det är väl det här som är karaktäristiskt då för hur man skriver applikationer egentligen i Node.js. Nämligen att vi är tvungna att tillhandahålla callback-funktioner. Och allt det här syftar ju till att vi vill att vår applikation ska kunna hanteras så många förfrågningar som möjligt egentligen. Och ett sätt att göra det här på, det är att använda sig av den här modellen som Single Threaded Event Loop är då. Så för att liksom kunna grotta vidare i det här då, så kan vi då titta lite närmare på några ord här som hänger ihop faktiskt på det ena eller andra sättet. Så Single Threaded, Non-Blocking, Asynchronous och Event Driven. Det är centrala begrepp som har ett visst beroende emellan, visade sig. Men hur såg världen ut då? Den här världen som Rydahl inte var så förtjust i. Jo, det var
det som fanns på kartan då och det som man var tvungen att använda var det som kallas multithreaded web server architecture. Det där innebär helt enkelt att för varje förfrågan som droppar in till webbservern så skapas det en process. Och det här innebär ju i slutändan att det, varje process, det tar tid att skapa en process. Och det tar minne, så ju fler som börjar göra request mot en webbserver och som jobbar ut efter de här principerna, desto mer minne kommer den att äta upp. Och jag menar, det är inte speciellt skalbart det här heller. Så det var en reaktion gentemot det här som fick Valdar att skapa Node.js. Och istället så fick det ju bli då den här single-threaded event loop model. För där har vi bara en enda kö, precis som ni är vana vid ifrån hur saker och ting fungerar på klientsidan. Här är vi alltså på serversidan och sen har vi samma modell egentligen att förhålla oss till. Så det finns bara en enda tråd då som hanterar meddelandet som kommer in och de där betas av då i en event loop. Och precis som på klientsidan så är det exakt samma saker som gäller på serversidan, nämligen att vi får inte skriva kod som blockar den här event loopen för då avstannar ju allting. Så därför är det ju centralt här nu liksom att vi har då asynkrona anrop som vi gör som inte blockerar då vår event loop. Och jag menar den här programmeringsmodellen eller den här modellen då liksom, är en stor fördel för den är oerhört skalbar och man kan behandla väldigt väldigt många requests med små resurser. Och det är väl därför som den här har blivit populär också. Och dessutom så är det ju inte som så att vi behöver något specifik plattform, något specifikt operativsystem för att köra det här, utan det här stöds, alltså Node.js, det kan du köra på, jag ska inte säga alla, men på de största, i alla fall operativsystemen, så kan man köra Node.js. Vi har ju stött på det här begreppen som blocking och non-blocking, men du kanske ska titta lite på det i alla fall med något exempel här, tänkte jag. Men alltså det handlar om det är att metoder som är blockerande, de exekveras synkront, medan de som inte är blockerande, de exekveras asynkront. Och event loopen, den blir alltså blockerad då när den inte kan så att säga beta av det den behöver beta av, utan att den istället då blockerar hela loopen då. Ett exempel på då med lite node-kod här då, ser vi ju lite längre ner här då, om vi nu kikar på den synkrona delen här. Och det som händer här då, det är att FS, det är ju intuitivt uppenbart att det är någonting som har med filer att göra, eller hur? Men FS i alla fall, det är en modul som finns då i Core som gör att vi kan ta och läsa ifrån en fil som finns på servern. Det är ju helt nyligen som vi kan göra sådana saker på en klient, men på servern har det funnits med sedan början då. För vad är det för någonting vi gör på servern? Jo, vi läser oftast filer på det ena eller andra sättet för att skicka dem vidare som i form av en respons till en klient. Men hur som helst så FS då, där finns det en metod som heter readFileSync. Och med hjälp av den då så kan man läsa upp till exempel en textfil här. Och ofta i Node JS så finns det en synkron variant av en metod och då lägger de till synk på slutet för att man ska förstå att det här minsann är ett synkront anrop, för det är ju centralt att veta
om jag gör ett anrop, om det är blockerande eller inte. Så i det här fallet när man gör read file sync så kommer den här alltså att blockera då. Och exekveringen av koden kommer ju inte fortsätta förrän vi har läst in hela den här filen. Så då kan man fundera på också, read file sync, är det någonting som man aldrig använder? Jo, det gör man. Det är inte helt ovanligt att jag gör det till exempel när jag skriver olika typer av applikationer. Men skillnaden är då att då vet jag hur stor den här filen är som jag läser in. Jag menar, är den bara på några få tecken eller någon k på sin höjd, så då går det så pass fort så det inte gör någonting. Men ska jag läsa in någonting som kan vara flera meg stort, då är det ju direkt olämpligt att göra ett sånt här anrop, eftersom det är synkront och eventloopen kommer att bli blockerad. Så synkront då, vad innebär det där? Jo, i den ordningen som vi har skrivit våra satser, i den ordningen kommer saker och ting att göras också. Medan om vi tittar på den asynkrona varianten av det här då, så heter den read file, den här metoden bara. Alltså inget synk på slutet. Det kan väl bara nämna då att det finns en annan stor leverantör av programvara som har haft en liten annan approach till det här, nämligen att alla metoder som är asynkrona, de har de lagt på async på slutet istället, eftersom av tradition när man har suttit och utvecklat där så har man gjort enbart synkrona anrop och de asynkrona anropen har lagts till efteråt. Här har det varit tvärtom. Här har man haft asynkrona för ögonen hela tiden och det är det normalfallet som man använder. Så alla synkrona anrop, det är de som man har fått lägga till synk på slutet istället. Men den här asynkrona koden, vad innebär den där då egentligen? Jo, read file, och sen så skickar vi ju med då som ett andra argument en funktion då som ska köras då när den här filen lästs in. Och den första parametern där innehåller eventuellt ett meddelande, ett felmeddelande då, om det nu inte gick så bra att läsa in den här filen av någon anledning. Och den andra parametern innehåller datat, vad man nu vill göra med den här datan. Men nu står det ju skrivet alltså i den här ordningen, så read file och sen så if här och sen kommer någon konsollag och sen därefter så händer det någonting efter. Men det är ju inte den här ordningen som koden är skriven som den kommer att exekveras. Den är alltså asynkron då, säger man. Så i det här fallet så kommer more work att exekveras då innan konsollag körs. Allt det där har att göra med meddelandekön ju. Hur saker och ting fungerar med den. Och med det har ju Johan pratat om i klientkursen. Och samma motor fungerar på samma sätt här också. Får jag göra ett tillägg här också som kan vara viktigt. Att, för det är precis som Mats är inne på här. Så det kan vara lite lätt att lura sig på just de här funktionerna. Jag har råkat ut för det där någon gång. För det intuitivt, så när man tittar på den sista här så ser man att det är en callback-funktion, då är nog det här asynkront, kan vi utgå ifrån. Men så behöver det inte vara, för att det finns vissa synkrona API-er som har en callback, att man skickar med en callback-funktion. Och det är jättelätt att lura sig på det. Och helt enkelt det man får göra det är att läsa dokumentationen på den här funktionen som man vill använda för att kontrollera, är den synkron eller asynkron. Det går alltså inte bara att se det genom att den tar en callback, då är den asynkron. Event-driven programming då? Okej då, kort och gott kan man väl säga att så fort som vi har det här i event-driven applikation så finns det en huvudloop då som ligger och lyssnar på händelser, och när en händelse inträffas då så utlöses en händelse som en callback-funktion då reagerar på. Och det centrala egentligen är här, det skulle jag nog vilja säga, det är väl
then callbacks are fired. Så det handlar ju alltså när en callback-funktion anropas, så görs den det liksom efter en händelse. Så allting som har med Node.js är händelsedrivet. Så fort som jag har en callback-funktion så finns den där för att reagera på en händelse. Det behöver inte innebära liksom att det måste vara en användare som klickar på en knapp i ett formulär eller skriver någonting i ett textfält i ett formulär för att utlösa en händelse, utan händelser kan utlösas och skapas på många olika sätt. Och den delen av Node.js som har hand om det där med allt som har med händelser att göra, det är en klass, en typ som heter Event Emitter, och det är den som kan utlösa händelser. Kan man faktiskt jobba även med samma typ av API som vi har vant oss vid att jobba i på klientsidan med Add Event Listener och så vidare, men de är inte riktigt jämförbara till 100%, och vill man grotta ner sig i det där så finns det intressanta artiklar att läsa. För jag menar, precis som på klientsidan så går det att utlösa händelser på serversidan, och då kan man använda sig av en event emitter, eller så kan man jobba med event target, eller som typen heter det här, node event target. Men hur som helst, så oavsett hur de här händelserna skapas, så hamnar de i en kö som eventloopen käkar upp allt eftersom. Och vad är det för någonting som händer? Jo, den ser ju till att anropa de här callback-funktionerna. Och jag menar, de här callback-funktionerna, det är ju smidigt och bra när vi skriver inte så mycket kod i dem sådär, men det blir ju smått stökigt om vi nu ska göra flera nästlade callbacks. För då hamnar vi i någonting som man brukar kalla då callback hell. Och det där har vi ju diskuterat på klientsidan, hur vi kan undvika, och det är exakt samma sätt som vi kan undvika det även här på servicesidan. Så det vill säga, vi kan börja jobba med promises. Men promises i sin tur löser ju inte allting, utan det vi behöver ta till här, det är ju att använda oss av async await syntax för att det här ska bli något enklare då att hantera egentligen. För då kan vi skriva koden på ett sätt som påminner mycket om egentligen då hur man skriver kod som är rent synkron då. Även om det självklart inte är det. Så jag menar, exakt samma sätt som vi väljer att hantera den här frågan på klientsidan, exakt samma sätt kan vi hantera den här på servicesidan. Då kan man ju börja undra här, är det alltid så här att det vi kan göra på klienten, det kan vi alltid göra på servicesidan då? Ja, minus det här med domen såklart då, men så behöver det inte vara. Oftast är det som så att nyheter i JavaScript i språken här då, hamnar först i webbläsaren, och det är inte alltid att det omedelbart kommer med i Node.js, utan det kan ta sin lilla tid innan det blir implementerat där. Men mycket av grundläggande sakerna finns där, för att inte säga allt. Men bara för att det fungerar att skriva kod på ett speciellt sätt i webbläsaren behöver det inte betyda att man kan ta och skriva på exakt samma sätt i Node.js. Men beträffande de här sakerna som har med callbacks och med promises och med async await, så är det exakt lika. Okej då. Jaha, när ska man använda Node.js då? Det är ju såklart om det nu är som så att man vill ta och skriva JavaScript hela vägen, alltså från klienten ända in till den minsta detalj, det som vi behöver skriva på servicesidan för att vi ska kunna få en komplett webbapplikation då. Och jag menar, så det är ju det som hela egentligen den här utbildningen, eller hur Johan, går ut på, nämligen att vi ska bli fullstack-utvecklare med JavaScript. Ja. Men såklart, det här är inte den enda sanningen. Det finns ju många andra sätt att skapa webbapplikationer. Men
Genom att använda Node.js på serversidan så kan vi fortsätta att skriva JavaScript. Vi behöver inte lära oss ytterligare språk egentligen här. Jag vill bara tillägga att under första året kan man ju säga att vi fokuserar på fullstackutveckling i JavaScript. Sen när ni kommer upp i årskurs 2, 3, då har ni möjlighet att egentligen använda vilka plattformar ni vill. Många av er kommer att fördjupa er i de här plattformarna, medan andra kommer att kanske titta på andra tekniker. Och det kanske till och med finns vissa kurser som kommer att styra in er på att använda andra tekniker. Men just nu i ettan så har vi fokus på JavaScript i alla fall. Ja, vilka typer av applikationer? Alltså, allting som händer på serversidan då. Alltså, allting från dynamiska webbapplikationer där vi tar och alltså, dynamiskt då, genererar en respons som skickas över till klienten som svar på en request som kommer från klienten. Och det kommer vi att titta lite närmare på här längre fram i kursen. Och då ska vi inte använda liksom då ska vi inte använda oss av, ska vi kalla det då, vanilla Node.js, utan då kommer vi använda oss av ett ramverk ovanpå Node.js som hjälper oss att skriva en webbapplikation på serversidan. Då. Express heter det ramverket som vi kommer att, jag vill ju inte påstå att vi ska fördjupa oss i det, men vi ska använda oss av det i alla fall. Sen såklart så kan man använda det som backend då för en SPA då, den typen av applikation. Det vill säga att vi har HTML, JavaScript, CSS som vi skickar över till klienten och klienten kommer sedan då att ställa frågor gentemot ett REST API som vi tillhandahåller via eller genom Node.js också. Our real-time applications då. Såklart då, eftersom den här konstruktionen med Node.js gör att den kan behandla stora mängder av requests, så öppnar det ju såklart för möjligheten då att vi har förutsättningarna för att kunna skapa realtidsapplikationer som svarar snabbt helt enkelt på requests som trillar in. Så det är väl de sakerna som man skulle kunna ta upp när man diskuterar när vi ska använda oss av Node.js. Men när ska vi inte använda oss av det här då? Och ja, har vi då på något sätt skrivit vår kod så att den blockerar en tråd då, och framförallt den här som har med eventloopen att göra då, så är ju inte det så himla bra. Då bör vi nog skriva det där på ett annat sätt alltså. Om man brukar egentligen säga då att det inte passar för CPU-intensiva tasks uppgifter heller, men alltså det har ju hänt lite, det har ju tillkommit saker och ting i Node som gör att vi kan faktiskt ta och skriva kod som körs i en annan tråd egentligen, och då får vi använda oss av en modul som heter WorkThreads. Då kan vi då ta och köra kod då som alltså där JavaScript helt enkelt exekveras parallellt och inte blockerar med andra ord. Eller så kan man till och med använda sig av en modul som heter cluster då, som då är det inte på trådnivå man jobbar, utan då är det ett sätt att skapa nya processer helt enkelt. Och skapar vi en helt ny process så kommer ju inte processen så att säga som äger den här eventloopen att påverkas på något sätt. Så visst, det går fortfarande att vara kvar på Node.js även om man har sådana här saker som är CPU-intensiva. Men det finns ju så många andra möjligheter att lösa de bekymmer nu om man nu ställs inför dem på något sätt. Men det kommer vi ju knappast behöva göras under den här, ja, ska vi säga, utbildningen kanske. Eller, ja, jag vet inte riktigt. Det där har lite att göra med återigen vad det är för någon typ av applikationer som man jobbar med. Och jag menar, är det som så att man sitter och bearbetar och hanterar enormt stora datamängder för att åstadkomma ett svar på en request som kommer in, ja, då
får man verkligen kanske ta en fundera på hur det här ska lösas egentligen. Och efter pausen här, för jag har tänkt att då skulle vi köra en liten paus, Johan. Så ska vi ta och titta lite mer på det här med pakethantering och med, som vi kan då göra då med hjälp av NPN. Okej då, Package Manager. Och det är en väldigt central bit ju när vi håller på och jobbar med Node-applikationer. Eftersom själva kärnan är så liten så har vi behov av att kunna plocka in moduler med JavaScript-kod som kan göra saker och ting åt oss. Och det är ju många som bidrar med paket. Och då behövs det ju något centralt ställe där alla de här paketen hanteras. Och det är det som NPN gör åt oss, men vi har faktiskt inte bara NPN som vi skulle kunna använda oss av, även om vi har valt att göra det hittills. Så ja, vi kommer väl fortsätta göra det i den här kursen också. Men det finns andra pakethanterare som Yarn till exempel. De använder ju samma lager så att säga, centrallager för paketet som NPN gör. Men erbjuder kanske lite annan funktionalitet. Och framförallt gjorde den det en gång i tiden med lockfiler och såna grejer, att NPN tillhandahöll såna saker. NPN, vad är det den gör då? Jo då, det är den som ansvarar, kan vi kalla det då, för hanteringen och nedladdningen av beroenden då är, som vi lägger till i våra applikationer. Och när vi har plockar ner massa olika paket här, så kan det vara faktiskt som så att koden förändras så att säga i de här paketen och det kommer nya versioner. Så att versionshantera dessutom alla de här paketen är ju en central del i, av själva pakethanterandet också då. Och man följer här nu då, alla paket följer det som kallas då SEMVER eller Semantic Versioning Specification. Och det här handlar helt enkelt om hur man väljer att namnge de olika paketen. Och det där, om ni har tittat i en package JSON-fil så har ni ju sett det där. Och vi ska titta lite närmare på de där sakerna alldeles strax. Men med hjälp av NPN så kan vi plocka ner vilken version som helst som finns då av ett paket. Så vi behöver inte bara använda alltså den absolut senaste, utan vill vi stanna kvar för vid 2, 3, 4 versioner sen så kan vi göra det på ett enkelt sätt. Alla har ni ju kört NPN install för att installera paket, men hur många är det av er som har uppdaterat paket då som ni har installerat en gång då? För, men det går att göra i alla fall med NPN update, och det finns ett antal andra eller ytterligare kommandon som vi kan slänga på NPN där som kan vara av intresse. Men det här, de här två är väl de som är de mest centrala då. Så NPN install är det som vi använder oss av för att installera paket. Och NPN update är det som vi kan använda oss av när vi vill få tag i den senaste versionen av ett paket helt enkelt. Och var någonstans, hur så att säga, spåras då så att säga vilka paket det är som vi har stoppat in då, som vår applikation är beroende av. Jo, det är det som återfinns då i package JSON. Och där finns det då information då som NPN använder sig av för att den ska kunna veta vad som ska installeras. Och då är det inte bara namnet det handlar om, utan det handlar också såklart om versionen då. Och allting där som ligger där, de kommer att installeras lokalt för projektet som vi har. Så alla projekt då som har en package JSON-fil som vi kör NPN install för, då kommer det också dyka upp en katalog som heter Node Modules som vi säkert har sett. Och det är här alla paket finns. Är det någon som har funderat på hur stor den där katalogen kan bli då? Ja, den kan ju bli rätt stor, den kan innehålla många filer, men allting har sitt ursprung i egentligen vad som finns i den här package JSON-filen. Så när vi tar och gör commits och sen så skickar jag upp det där med push till ett repository, då ska ni ju se till så att inte
Node Modules följer med, för då skickar ni upp ett antal megabyte beroende såklart på hur många paket och vilka paket det är som ni har stoppat in i applikation så att säga. För det där kan alltid återskapas när man kör NPN install nämligen. Va? Och förutom NPN install och NPN update så kan vi då använda oss av NPN start eller NPN run för att köra igång skript också som vi kan definiera i vår package JSON-fil. Så NPN start har jag nu skrivit några gånger. Vad är det den gör egentligen? Jo, den går in och så kör den då start skriptet. Kör ni NPN run lint, ja då kör ni lint-skriptet. Och det finns som till exempel NPN start, då behöver ni inte skriva NPN run start. För det där skriver man så ofta så att nu har de gjort det på det viset att det är några av de här skriptnamnen som så att säga är reserverade som vi kan använda oss av. Start är ett av dem, test är ett annat. Men lint finns inte med, utan då har vi varit tvungna så att säga att skriva ett skript för det där. Och sen när ni ska kicka igång det där så skriver ni npn run. Då gäller det alltså att inte glömma run där i det här fallet. Men npn, den kan en hel del, men det är det som är själva pakethanteraren som vi har att förfoga över när det gäller Node.js. Jag vill trycka på en sak som du nämnde här också. Det var ju just det här med NPN install. För det är för någonting som jag märker ganska ofta att man glömmer när det kommer till uppgifter. Så där, det är att man sitter lokalt och så utvecklar man och så installerar man paket kanske. Men man installerar dem inte på ett sådant sätt att de hamnar i package.json. Och då finns det ju alltid en risk att när vi sen ska testa de här så kommer inte saker och ting att fungera. Så det är ju, jag kan till och med tycka att i vissa fall kan det vara vettigt att ta den här koden som ni har checkat in på GitLab. Och så klonar man ner den till ett helt separat repositorium någon annanstans. Och så testar man och kör igång sin applikation där bara för att se vad som händer när jag kör den här från tomt någon gång. Bara så att man inte har glömt massa beroenden och får med dem i package.json till exempel. Alltså det här var ju ett stort problem skulle jag vilja säga förut då tidigare. När det var som så att när man installerade paket så var man alltid tvungen att slänga på en växel. För annars hamnade de bara i den lokala Node Modules-katalogen. Men det har de ändrat på. Och så tror man ju då att nej, men då behöver vi inte bry oss om det som Johan säger här alls, men så är det ju inte, för det är ju fortfarande som så att man kan installera paket globalt som era applikationer är beroende av, och är de installerade globalt, ja, då återfinns de inte i package JSON, men de kommer exekveras som en del av er applikation i alla fall. Men när ni flyttar den till en annan maskin som inte har det här globala paketet, då är det rökt. Så det är superviktigt där som Johan säger att man ska provköra på någon instans där man inte har gjort någonting tidigare egentligen. Det vill säga installerat massa andra paket. Så jätteviktigt att kolla så att saker och ting fungerar som det är tänkt. Framförallt i produktionsmiljön, även om man överlåter det så att säga till någon annan. Om vi ska titta lite närmare på en package JSON här nu då, den får känna som ett exempel det här. Och det här är från övningsuppgiften som heter Promising Web Scraper. Vad är det för några delar som vi ser här? Den kan vara innehålla färre, den kan innehålla mer information, men det här är väl rätt så typiskt hur den skulle kunna se ut i när vi skriver Node-applikationer. I alla fall den här kursen. Och här finns det ju många olika rubriker eller information som kan vara av intresse, men först och främst så är det ju en JSON-fil, det ser vi ju om inte annat på namnet då, på en package JSON. Och vad är det för någonting som är de viktiga bitarna här då? Det beror på lite vilket syfte som man har den här faktiskt, men name i alla fall, det är ju själva applikationens namn, och när vi sitter och jobbar här nu då, så är det oftast det namnet på URL:en som vi har till vårt repository. Och då måste det se ut på det här viset, nämligen för skulle det vara som så att vi skulle vilja publicera det här på NPN som en modul som vem som helst skulle kunna ha tillgång till, då måste vi hålla oss till vissa namngivningsregler. Och det är till exempel att vi ska bara skriva det med gemener. Och
bindestreck då emellan ord till exempel. Så det är därför som det står som det gör beträffande namnet Exercise Promising Web Scraper. Och är det som så att man skulle vilja ha ytterligare information runt omkring namnet och vad applikationen gör, okej, då får vi använda oss av description för det. Men däremellan då name och description så återfinns ju version, och där ser vi just hur det här ser ut när vi håller oss till det här sättet att tala om vilken version det är. Det här är ju alltså skrivet då ut efter den här semantic versioning. Det vill säga det är tre stycken siffror med punkter emellan siffrorna. Och vad de där innebär egentligen, det får vi återkomma till en bild som kommer. Men och en viktig sak här då, det är väl det att den där versionen, spelar det någon roll då egentligen? Ja, det har en stor betydelse återigen när vi börjar publicera de här paketen egentligen på NPM. Men i övrigt så kanske det inte har så stor betydelse, men det är alltid bra liksom att ha versioner på sina applikationer såklart. Någonting som är synnerligen intressant för oss då som i den här kursen då, det är just det som står vid type, nämligen att vi använder oss av modulsystemet som heter ECMAScript-moduler då. Då måste det stå module där. Tar vi bort den satsen, då kommer den att använda sig, eller tar vi bort den entryn så att säga, då kommer den att använda sig av CommonJS. Och då måste man använda sig av require när man tar och importerar. Men i och med att det står så här type module i package JSON så behöver vi inte namnge våra JavaScript-filer med filändelsen J eller MJS, utan då går det bra att använda sig av JS. Något som också är rätt vanligt är att man har en main som talar om vilken som är själva entry pointen. Jag menar av alla 100 filer, tusentals filer som kanske en applikation utgörs av, var någonstans börjar den? Ja, det kan vi tala om i vår package JSON genom att vi main skriva dit då den relativa sökvägen, alltså i förhållande till var package JSON-filen finns, var vilken JavaScript-fil är som så att säga kickar igång hela applikationen. När man skrev det här med npm start och npm run lint, vad återfinns de skripten? Jo, de finns ju såklart under scripts här. Och här är det ju vanligt att man lägger på många egna kommandon, beroende lite på vad det är för någon typ av applikationer. Eller snarare vilka ramverk som de här olika applikationerna består av. För lite beroende på vilka ramverk till exempel man använder sig av, så är man behov av att slänga på rätt så många argument så att säga till de här applikationerna, och vill man ju slippa skriva det varje gång, och då skapar man ju ett skript såklart som fixar till det här. Och det som vi har skriptat in här nu då som inte finns som standard skript så att säga, det är just de som står där lint och lint colon fix där. Och det är de här som exekveras i samband med att ni skriver npm run lint respektive npm run colon fix där. Och de som har ögat med så här kanske har uppmärksammat att det står npx eslint. Det står inte npn, och det kan man fundera lite över vad det där innebär egentligen, men det kommer på en slide här lite längre fram, så det släpper vi. Kan det finnas lite information runt det, kan det repositories var någonstans huserar källkoden egentligen till den här applikationen, och vilka är det som har bidragit med kod till den här applikationen. Och sen så följer egentligen det avsnittet som är synnerligen intressant, nämligen det som heter dependencies och dev dependencies. Och det är alltså de här beroenden som finns då till andra moduler. Jag menar allting som vi är i behov av att använda som inte finns i, så inte är en core module, då måste vi ta och definiera på något sätt. Det kan vi göra genom att installera de här modulerna. Och i det här fallet så kan man ju då se här att det finns 4 stycken moduler som finns under dependencies. Och det här är alltså moduler som behövs både när jag sitter och utvecklar och sen när jag så att säga kör applikationen i produktionsläge. Det är de modulerna som läggs då under dependencies. Och i det här fallet så kan vi då se att det finns något som heter FS Extra, JS DOM,
Node, Fetch respektive Validator. Och sen så står det ju lite saker till höger om respektive namn där. Och det har ju lite att göra med på vilket sätt, vilken version är det som respektive paket här nu är, som jag är intresserad av. För det kan ju vara som så här att det kanske finns nyare paket av FS Extra, men de där kanske det är som så att man har råkat introducera en bugg eller funktionaliteten har på något sätt blivit förändrad så att det går inte att använda den absolut senaste versionen. Då kan jag med hjälp av den strängen man skriver här, eller regeln snarare kanske, för vilka versioner det är som jag är intresserad av. Specificeras helt enkelt här också då. Så, och vad de här olika symbolerna betyder, det kommer vi fram, kommer lite längre fram här. Men förutom själva det avsnittet med själva dependencies, så kanske det är som så att jag har behov av lite verktyg när jag sitter och utvecklar. Och de verktygen hittar man under dev dependencies. För när jag sitter och utvecklar så är vi ju intresserade av, såklart, där det ska vara snyggt och prydligt formaterat och allting sånt där. Och det är ju ett himla jobb att göra det där så att säga för hand. Så därför så använder vi oss i den här kursen av någonting som heter ESLint. Så med hjälp av det verktyget så lintar vi koden. Och får reda på när vi inte skriver koden på ett bra sätt. Men det här är ju knappast några moduler, några paket som är intressant när vi så att säga har driftsatt vår applikation, utan de är bara intressanta under själva utvecklingsfasen av applikationen. Och därför så ligger de under det som heter dev dependencies, alltså beroenden av paket då, som vi bara använder oss av när vi sitter och utvecklar koden. I det här fallet så finns det bara sånt som har med lintning att göra, men annars så kan man då hitta verktyg för att eller paket för att sköta om testningen. Paket för att till exempel köra en server som startar om så fort som vi ändrar i källkoden och såna här saker som man sitter och gör väldigt, väldigt frekvent alltså när man utvecklar ju. Så det dependencies och dependencies, det är där saker och ting hamnar då när vi installerar paket. Vi har fått lite frågor som har dykt upp i chatten, så jag tänkte vi kan sticka emellan med dem där. Men just det här install och update som vi tittade på, då hade vi ju npm install och npm update, och det är också någonting man inte ser i package.json. Jag har inte reflekterat över det innan, men absolut, är npm install och npm update är, de är kopplade till det här CLI-kommandot npm. Så när ni kör npm och skriver install eller update, då är det ett kommando som kommer att köras. Så det är ingenting ni skriver i package.json. Och jag misstänker mig att ja, det kanske går att lägga under script en update eller en install. Men då måste ni antagligen skriva npm run install och npm run update i så fall. Och då är det inte samma kommando, så att då blir det väldigt förvirrande. Så att undvik, skulle jag säga, install och update. Man brukar prata om build när det kommer till de här skripten, att man vill bygga sin sajt till en produktionsklar historia. Då brukar man kalla det scriptet för build, till exempel. Just det, CLI, command line interface. CLI, det är ju någonting, den här typen av kommandon är ju någonting vi börjar jobba med mer och mer och mer. Ni som har tittat lite på den här första Linux-bitarna där också, föreläsning 2, så tas ju de begreppen upp där. Och också det här med, vad var det nu, har den, just det, med save då, eller hur man sparar in saker här. Nu misstänker att du kommer komma till detta, så vi kanske kan avvakta med den frågan. Jag misstänker det. Jag har inte sett den här, men jag misstänker vart du är på väg. Ja, det kan vara så, ja. Men innan vi ska titta på den delen så går vi vidare och tittar lite på det här med versionerna. För det kan vara värt att säga några ord runt omkring det där, så att man har någon förståelse för egentligen hur NPN hanterar det här med versioner. Och det kan jag säga, det här med versionerna så som NPN hanterar det här, är på det här sättet att så att säga namnge versioner, det är någonting som så att säga inte är unikt för Node.js, utan det här är snarare som så att det är en allmän vedertagen standard att namnge dem på det här viset. Och de här siffrorna, de betyder ju lite olika saker. Så
den första, det är det som man kallar en major version och kan vara då en minor version och sen patch version. Så om det är som så att man upptäcker att man har gjort något fel då och har redan så att säga publicerat ett paket då såklart då så måste vi liksom bumpa upp patch version då. Så hade jag skrivit en validator råkat upptäcka att där har vi ju en bugg i den där och rättar man buggen då och publicerar den nya så skulle den i så fall därefter få namnet då 13.1.18 då. Så att man vet så att säga när man har gjort saker och ting. Major version innan man liksom höjer den siffran då är det så då har man gjort sådana stora förändringar som kanske bryter bakåtkompatibilitet och liknande. Man har introducerat väldigt omfattande nya funktioner eller funktionalitet som tycker att man då är i behov av att, så att säga, göra en ny major version. Och de här siffrorna, det här taket här nu framför eller tildet eller stjärnan eller vad det nu är för någonting man skriver har ju såklart sina innebörder. Och om vi nu tittar lite på FS Extra här nu då, som är en promissifierad version av den alltså inbyggda core-modulen FS då, som vi såg ett exempel på användning av på några bilder tidigare här. När man skriver taket där så innebär det helt enkelt att så länge som vi inte går till version 10 punkt någonting så är det okej att vi plockar in versionen 9.8.13 eller 9.9.0 eller vad det nu kan vara. Men är det som så att man så att säga släpper version 10 punkt någonting då kommer man inte att plocka in den utan då plockar man den högsta versionen 9 helt enkelt. Och till det där, då är man bara intresserad liksom av att uppdatera patch releases eller patch versions. Så blir det en ny minor version då struntar man i den. Och ibland kan man då se istället för att man skriver ut versionsnummer överhuvudtaget här så ersätter man alla de här tecknen här med en stjärna. För då betyder det helt enkelt att okej, jag bryr mig inte om vilken version det är, bara det är den senaste. Det som är innebörden och stjärnan. Och sen finns det en hel skeldut med regler till runt omkring det där. Men det här är de viktigaste att känna till i alla fall. Och oftast är det som så att man använder sig av den här taksymbolen helt enkelt. Och så länge när vi går ifrån version 0 till 1 så är det då, alltså att då är det major version som inte får ändras med taksymbolen. Men annars så är det ju faktiskt så att det är, it will only do updates that do not change the leftmost non-serial number. Så det behöver inte enbart alltid röra sig om the major version. Det kan också kan röra sig om en minor version om det är istället att man har en version 0.1.17 till exempel. Men oftast så ser ju inte paketen ut riktigt så. Men vi har full kontroll i alla fall hur som helst över vilka versioner det är som vi vill använda oss av. Vi kan också i samband när vi installerar och specificera att jag den här versionen efter en specifik version. Men anger vi inte någon version när vi skriver npm install så tar den alltid den senaste. Och också så lägger den in den senaste versionen här också då, i package JSON. Någonting som dök upp för några år sedan, jag kommer inte riktigt ihåg när det var att det skapades en lockfil också. Och den här skulle man ju kunna säga mycket om, men det räcker med egentligen att säga för stunden i alla fall. Se till så att den här alltid skickas upp i ett repository. Och det här kommer att bli väldigt mycket klarare ju längre fram i utbildningen som vi kommer. För det har tillkommit ett relativt nytt kommando. Med nytt så menar jag då kanske att det kanske är 5 år gammalt, jag kommer faktiskt inte ihåg när det här kom, men NPNCI i alla fall. Och det den gör då helt enkelt är att den läser igenom lockfilen här nu då och sen installerar den exakt de paketen som står i lockfilen och ingenting annat. För skriver man i NPN install och de här taksymbolerna som är det kan ju innebära att man får
nyare versioner än vad du har suttit och utvecklat med. Och då vet du inte alls om de här nya versionerna kommer ge samma resultat som de versionerna av paket som du har suttit med när du skapar applikationen. Men med hjälp av en lockfil då, så kan man garantera att den kommer att driftsättas applikationen precis på samma sätt som det var när utvecklaren satt och jobbade med de här olika paketen. Det där är väl någonting jag misstänker att vi kommer att återvända till längre fram i utbildningen. Och allt det här, det grundar väl sig i den här händelsen som var. Det var ju i samband med det som Yarn blev stort och det här kom. Och det handlar ju helt enkelt om en utvecklare som hade skrivit en liten modul. Den gjorde inte mycket mer, hör jag för mig, än att trimma bort mellanslag först och sist i en sträng, va? Jag kommer inte ihåg vad den hette. På den tiden fanns inte string trim i JavaScript. Nej. Så den helt enkelt, den tog en sträng och fanns ett mellanslag före eller efter, så tog den bort det. Det var det enda det där paketet gjorde. Och det visar ändå på den här spännvidden som finns bland paket också. Att man kan skapa ett paket som bara gör den lilla enkla grejen och få det rätt så spritt. Och det visar sig att det blev väldigt, väldigt spritt det här paketet. Och fanns i princip i mängder med andra moduler som var beroende av det där. Problemet var ju sen att den här utvecklaren blev, nu kommer jag inte ihåg hela historien, men han blev osams, kan man väl säga, med NPM-communityt. Jag tror att det var någonting om att det här paketet skulle dras tillbaks eller hans företag. Det var någonting som skavde där i alla fall. Vilket i praktiken gjorde att han bara checkade in en ny version som bara inte funkade. Och det breakade ju webben i princip. Alltså massvis med liksom installationer som gick igång och drog in den här nya versionen av det här skriptet. Och som gjorde att att funktionalitet började strula, saker och ting gick ner, saker och ting fungerade inte. För det blev ju liksom en följdeffekt att om ett stort annat paket använde det där lilla paketet, så alla som använde det tredje eller andra paketet, de kom också drabbas, och alla som använde deras, så att det blev liksom en följdeffekt. Och då var det mycket diskussioner i det här communityt kring hur man ska hantera versioner, om man var inte nöjd med NPM, och Yarn kom ju då och fick den här funktionaliteten och så lades den sen till i package lock. Så minns jag det i alla fall. Jag vet inte om du minns något annat, Mats. Nej, jag minns det väl på samma sätt också. Och det kan väl vara värt att reflektera över den här package lock.json. Alltså att den innehåller ju inte bara de beroenden som man har själv lagt till i sin package JSON-fil, utan också de beroenden som de paketen är beroende av i sin tur. Som de paketen är beroende av i sin tur. Så här byggs ju hela kedjan upp. Och det garanterar alltså. Det är ett sätt att garantera att vi kan installera och drifta en applikation på exakt samma sätt som utvecklaren som satt och jobbade med den. Jobbade med. Och det här visar ju också på en av de stora kritikerna kanske mot det här. Liten kärna, ett stort antal användargenererade moduler. Och det är just det här problemet som kan inträffa, att det gäller egentligen om ni ska släppa en sajt, då borde ni ju egentligen kodgranska alla paket ni tar in, för ni vet inte om det kan finnas liksom vad de här gör inte, och sådär. Det har vi ju inte ens berört egentligen, den här säkerhetsbiten, men att bara nämnde det lite förbegående. För jag menar, så här bjuder man ju in allt och alla att göra vad som helst på din maskin. Så det är oerhört viktigt det här med att man faktiskt tittar på vilka paket det är som man väljer att plocka in. Och då ska man ju inte plocka in sånt som man kan misstänka obskyrt på något sätt. Och det finns ju verktyg för det här också, såklart, att hantera de här frågorna. Men man kan göra en hel del manuellt jobb också bara genom att titta på liksom, ha i det här på paketet populärt, liksom hur många är det som laddar ner det? Aha, är det 10 miljoner nedladdningar i veckan, så ja, då får man verkligen hoppas att det inte är någon som har skrivit någon elak kod i det så att så många blir drabbade. Men då borde det ha upptäckts i så fall om det är så fruktansvärt många som laddar ner saker. Men det här är det som Johan nämnde, det är en av kritikerna gentemot det här systemet, nämligen att det öppnar ju upp en stor kontaktyta egentligen. Men skulle det å andra sidan vara ett superproblem det här, då skulle ju inte det finnas 1 miljon paket på NPN som vi kunde ta och nyttja oss av. Då skulle det nog ha skjutits i sank för länge sedan, det där.
Men då kommer det till det och ladda ner och hämta hem paket. Och det gör man ju med hjälp av NPN install helt enkelt. Så installkommandot då, den installerar paket. Och oftast är det då den senaste versionen som blir nedladdad när man använder sig av det här kommandot. Och då kan man välja här om man ska installera paket lokalt. Alltså lokalt menas i det här fallet och lokalt i projektet då. Och när vi installerar paket lokalt här nu, då hamnar ju de här paketen, alltså koden då, JavaScript-koden hamnar då i katalogen Node Modules. Och den här katalogen, den ska vi alltså inte ha upp i vårt repository, för den kan återskapas bara genom att man skriver just npm install. För skriver jag bara upp npm install och det finns en package JSON i den katalogen där jag står när jag skriver npm install, då kommer den att läsa in allting som finns under dependencies respektive dev dependencies och installera de här. Och då rättar den sig efter vilket namn såklart på paketet, men också även vilken version det är som står angivet. Och så är det den som möter de reglerna, det är den versionen så att säga av paketet som kommer installera. När man vill installera bara ett enda paket, lägga till ett nytt paket, då skriver man npm install och sen paketets namn då. Och skriver man ingenting mer än sån här, då kommer det bli den senaste versionen som finns av paket som kommer att installeras. Och var någonstans hamnar de här nu då när man skriver npm install på det här viset? Jo, de hamnar i package.json-filen under dependencies. Så skriver jag ingenting huvudtaget här nu då, så hamnar de under dependencies. Så här såg det inte ut för några versioner sen, utan då var man även tvungen att slänga på en flagga save här för mig, för att den skulle sparas undan i package JSON. Men då kunde man råka ut för det som Johan var inne på för ett tag sedan, nämligen att man glömde att slänga på save, och då, det som hände då var paketet lades till i Node Modules, men det fanns ingen entry på något sätt i package JSON-filen. Där fick ju effekten då såklart när man satt och körde det här som utvecklare, så fungerar allting och sen så lämnar man det där projektet ifrån sig, till exempel för inlämning för bedömning då av en examinationsuppgift, och så satt man där som examinator och skulle köra igång applikationen och ingenting fungerade bara för att det saknades paket. Alla beroenden fanns inte med. Jag vet inte riktigt hur man ska bete sig idag för att man ska kunna göra på samma sätt riktigt. Men ett sätt det skulle kunna vara då att man har råkat eller med vilja installera globala paket som ens applikation använder sig av. För det kan man ju också göra nämligen. Man kan installera paket globalt då. Och det ser ni ju längst ner där. Och slänger man helt enkelt på minus G, så kommer de alltså att sparas undan globalt och inte i Node Modules-katalogen som tillhör projektet då. Okej då, om jag nu vill spara undan på något sätt ett paket som har att göra med min utvecklingsmiljö så att säga. Till exempel att jag vill ha med Mocka då som ett testramverk eller något liknande. Då ska jag ta och slänga på minus minus save-dev. Då hamnar den inte under dependencies utan istället under save, eller förlåt mig, under dev dependencies. Och det är som sagt företrädesvis verktyg som är knuten till utvecklingsprocessen på något sätt som vi väljer att placera där. Alltså inga paket som behövs när vi väl sätter vår applikation i drift på riktigt då, på en produktionsserver. Så npm install, den kan göra en hel del för oss. Och vi kan styra vilka paket, vilka versioner och var någonstans de här ska installeras. Egentligen så borde jag kanske ha skrivit saker och ting inom parentes beträffande det här med globalt. För nu för tiden så är det inte så många paket som vi egentligen behöver installera globalt. Men det har ingenting att göra med NPM egentligen, utan snarare med någonting som heter NPX. Eftersom med hjälp av NPX... Kan jag skjuta in en fråga innan Mats bara? Ja. För det kommer en fråga här. Men kan det inte bli problem om man har beroenden på paket och sen blir de här paketen tillbakadragna av någon anledning?
Men jag är väl ganska säker på att om man publicerar sig på NPM, inte NOM, utan NPM, då kan det bli som... Alltså jag tror att man friskriver sig nog att det kommer att finnas kvar där, men jag tror inte man kan ta bort redan publicerade paket, va? Ja, det är mer än vad jag vet, men man kan väl misstänka att det är på det viset med tanke på den historien som du berättade tidigare då, med den här killen då, som kände sig förfördelad på något sätt och sabbade sitt egna paket. Han drog ju inte tillbaka det helt och hållet. Utan, nej, jag är ganska säker på att han tryckte en ny version av den. Och då kan man ju vara taskig givetvis och trycka ut en ny patch, fast som egentligen, alltså det finns ju ingen kontroll på det. Den där patchen kanske breakar helt och hållet. Så den risken finns ju alltid. Men jag för mig att det bör inte vara ett problem så länge man håller sig till packets locken. För då är det ju låst hela vägen så att säga. Och jag tror att man garanterar att de paketen finns kvar på NPM. Och det kommer du inte säga någonting om, så jag kan ta det nu också när jag ändå har micken igång. Men det finns ju också, det här är ju, den här centrala pakethanteraren, det är ju den som i princip alla använder. Det kan ju jämföras med GitHub för kod, alltså att man på något sätt, det är ett ställe att spara koden. Vi har ett sånt här paketregistry på GitLab också till exempel, så att vi kan tänka oss att vi kan publicera våra paket i vårt eget registry, och då äger ju vi liksom hela kedjan, så att vi kan sätta upp ett privat eget registry som vi kan sen koppla ihop och använda NPM emot, så att vi lägger det lokalt istället. Men ja, jag tror inte vi kommer in så mycket på det, va, Mats? Nej, och sen kan vi bara säga så här, det här är ju ingenting som är unikt för det här communityt, alltså med Node.js, JavaScript har det här behovet. Den här typen av tjänster, det finns i många andra programspråk. Så det finns många olika pakethanterare där ute. Men varför behöver vi inte längre installera paket globalt i samma utsträckning som det kanske var tidigare? Jo, det är bara för att det finns någonting som heter Package Runner, alltså NPX. Och med hjälp av den då, så kan vi då ta och köra kod som så att säga finns då färdig att exekvera i ett paket. Och det finns ju många olika typer av de här. Ett demopaket som är det. Där kan ni prova att skriva i er terminal npx cow say, och sen så skicka med en sträng helt enkelt. Så kommer det här paketet, om ni inte har det installerat någonstans såklart i någon sökväg på er dator, så kommer det här att laddas ner och sparas temporärt, och så kommer koden då att det exekveras. I det här fallet så är det ju inte värre än att det ritas upp en kod som säger någonting, va? Men här finns det ju alla möjligheter att skicka med saker och ting. Så nu tog jag inte med det exemplet så här, men det gjorde väl ingenting. Så skrattade Johan lite. Ja, men det var jättekul, så kör det. Ja. Är ni flinka med tangenterna här, så kan ni också prova att skriva istället för cow say där, så kan ni skriva npx och sen så Benny-hill. Sen så har ni någon en liten irriterande liten trudelutt som snurrar runt, och sen så måste man väl vara så gamla som Johan och jag misstänker för att veta vem Benny Hill var och känna igen det där. Men det är väl en annan historia. Men det finns alltså andra sätt. Alltså, som man var tvungen att göra här tidigare, det var ju att man hämtade hem paketet och la det lokalt på ens maskin någonstans, antingen i det globala lagringsutrymmet eller i den lokala för ett projekt. Och sen så var man tvungen att leta upp den här sökvägen till det här paketet som man ville köra igång, och sen så kunde man göra det. Och det här är ju fantastiskt mycket enklare att göra. Och det här utnyttjar ju vi då till exempel med ESLint. Så det är därför som det står npx ESLint i alla våra package JSON-filer där vi vill linta JavaScript. Så kan man ju fundera lite på när vi väl installerar de här paketen då, alltså vad hamnar de då egentligen? Oavsett om jag kör npm install eller om jag kör npx, så måste de installeras någonstans. Och kör jag då npx, så att säga, då börjar den ju leta
på min lokala dator var det här, om det här paketet finns någonstans. Och finns det då en Node Modules-katalog i den katalogen där jag står när jag skriver det här kommandot, då kommer den att leta i Node Modules/.bin-katalogen i första hand efter paketet. Och finns det inte där, så ja, då går den till den globala Node Modules-katalogen. Och vilken det är, det kan jag inte svara på utan att veta vilket operativsystem det är. För beroende på operativsystem så finns den här på lite olika ställen. Men man kan ta reda på var den finns genom att skriva då npm root och sen så minus g för global då helt enkelt. Då kan man få sökvägen till den globala katalogen, den alla Node Modules paket, eller för att säga, alla paket finns installerade som har med NPN att göra. Finns inte det här paketet vare sig lokalt eller globalt, vad gör den då? Jo, då går den ut och hämtar hem all koden och sen sparas den i cachen då. Och så länge som kommandot exekveras så finns koden kvar där, men sen så försvinner den på automatik. Och den där lagras ju någonstans också, och vill man ha reda på var den cachen finns, då får man skriva npm config get cache. Så npm och npnx, de har massa hyss för sig, men det är ingenting som är dolt, utan vi kan få reda på var någonstans saker och ting skrivs ner genom att lägga de här på minnet. Eller i alla fall komma ihåg att det är möjligt att ta reda på det om man är intresserad av att göra det i något sammanhang. Så istället för att installera saker och ting globalt så kan vi köra med NPX istället. Men NPX ersätter ju inte på något sätt när det är beroenden som vi är i behov av egentligen under utvecklingsprocessen. Det skulle kunna vara som så att vi är i behov av att köra något paket för att initiera ett projekt eller någonting sånt här. Och då är ju NPX en alldeles utmärkt verktyg att använda sig av i det fallet. Så det kommer ni säkert springa på i guider om ni till exempel ska sätta in i React till exempel. Och that's it. Då var det inte mer. Nej. Men det finns väldigt mycket mer att säga säkert. Ja, nej, men och jag kan ju tycka att det som vi inte har tagit upp här idag som kan vara intressant. Och det finns en anledning att vi inte har tagit upp det, för några av er kan ju kanske tycka det är kul att testa det här då, att hon under kursens gång eller här nu framöver under årskursen märker att ni gör vissa paket som, fasen, det där var ju rätt smart, det fanns ju ingenting sånt här tidigare, men och det behöver inte vara att det är så speciellt unikt, men då kan ni ju ta det som en liten extra uppgift att helt enkelt publicera det här paketet på NPN. Och det är ju rätt så kul att ha lite paket där, och så helt plötsligt så ser man att de där börjar laddas ner ganska mycket och blir populära och sådär. Och kan ju vara lite skoj och ha testat på i alla fall. Och det går att göra det där på lite olika sätt. Nu tror jag att på gratisversionen på NPN, då måste det vara publikt, har jag för mig, va? Ja. Men har man en betalversion så går det att ha det privat också, men testa gärna och publicera och skapa paket där. Det finns jättebra guider på NPM hur man gör det där. Det är inget speciellt komplicerat. Det liknar ganska mycket hur man lägger upp liksom någonting på Git eller GitHub eller så. Ja. Tack för det. Det här kickar ju egentligen igång det här spåret lite nu då, som vi kommer att fortsätta med under ganska lång tid framöver i ett DV026. Och det handlar ju om att vi ska börja skriva webbapplikationer eller serversideapplikationer här nu då. För vi kommer ju inte skriva webbapplikationer initialt här, utan först så ska vi bekanta oss, eller ja, det var inte så länge sedan ni skrev Node-applikationer, men nu har ni lite mer kunskap egentligen runt omkring det där, så det ni ska börja med det är väl att egentligen jobba med en webbskrapa som finns en övningsuppgift, och den där är ju tänkt då att den ska ligga som underlag för sen då när vi väl rullar ut den första examinationsuppgiften. Precis. Som också är en webbskrapa. Lite mer avancerad. Dock.
Och vi kommer väl att presentera imorgon på vloggen, så ska vi presentera lite övningarna här och så. Men jag kan ju säga det redan nu då, att ni vet, om ni går in på övningsuppgift och klickar på delkurs A, jag inser att det kanske blir lite ologiskt, men klickar man på delkurs A så finns det en länk till The Promising Web Scraper, precis som tidigare. Och där under delkurs A så hittar ni också nu då CS Cloud. Jag ska inte döpa den till 01, inser jag, vet inte varför jag gjorde det. Jag ska döpa om den där. Men där hittar ni också en ny övningsuppgift som jag då har påbörjat här nu och kommer att lägga upp här allt eftersom jag blir klar med de olika delarna. Men den övningen kan man köra igång med i princip när man vill. Ni har fått era, efter många om och men, vi har suttit och genererat upp maskiner i molnet här sedan i måndags. Men nu finns de klara då, och då, det betyder att ni var och en har en maskin i vårt cloud som ni kan jobba på. För vi fick en fråga här om Linux till exempel. Ska man installera Linux på sin dator för att det kan vara bra att lära sig att labba med det? Och det behöver ni inte, utan ni får helt enkelt en Linux-maskin med Ubuntu 2004 av oss, som ni kommer att via terminalen gå in på. Det är där vi kommer att produktionssätta saker i den här kursen. Ni kommer inte att sitta på den maskinen och koda en massa, utan det gör ni lokalt som vanligt. Men i nästa steg kommer vi att titta på hur kan vi ta det här ni har skapat och produktionssätta det på en maskin då. Så det är lite det den här övningen syftar till, att komma igång med det. Och vi kommer troligtvis kanske köra in docker och lite sådär också. Så att ni kan sitta och utveckla lokalt med docker och sen så trycka in sakerna in på den här maskinen och exekvera dem den vägen. Men det tänkte jag vi återkommer till imorgon, Mats, va? Ja, så får det nog bli. Bra. Men då var det inte så mycket mer då, så vi får väl ta... Jag tycker vi säger hej då till YouTube med det.